finns det också en kör på som ni kan hänga med i. Wow. Den är något svårare än den förra kören. Vi testar ifall ni bara klarar av det direkt när den kommer. Ja, om det går bra så gör jag så. Vad ära för oss att få komma hit ikväll. Tack ska ni ha.